Ecohun system eh, När man hör ordet system Det betyder att det är mer än ett. Det är plural. Eh, det kan vara att de är kopplade med varandra. Det är ett system också. Så När vi pratar om ett system också i Ecohun system så pratar vi om två olika modeller som vi kan använda för att hitta en så kallad ekohundsystemets lösning. Alltså en, en X, ett X-värde och ett Y-värde som passar till två eh, olika modeller om man säger så. När kan man använda ekohundsystem? Eh, I businessvärlden då så brukar man Ja, bjuda in folk och ge offerter till deras service till exempel. Så Olika, olika företag ger olika bud. Så kan man jämföra vilken är billigast i den mån man behöver. Till exempel, det kan vara billigast när det är lite service vi behöver. Men dyrare i längden. Eh, och så vidare. Det kan man också jämföra olika mobilabonnemang. Så till exempel hur mycket sms är jag, hur mycket använder jag nätet, hur mycket ringer jag? Jag som person ringer inte så mycket och jag smsar inte så mycket. Jag använder inte internet i inte min telefon så den som passar mig bäst, det billigaste för mig är kontantabonnemang. Äh, Men för de som ringer mest Mest och smsa, gå på nätet, titta på film, titta på TV i sin telefon. Då kanske det, är det bästa är den med obegränsad eh, abonnemang eller obegränsad eh, användning. Då. Så är det. Så kan man jämföra de olika offerter eller olika bud som finns på marknaden. Eh, till exempel nu då som ni ser här nu skulle vi titta på Lin och Alice. Eh, har varsin ryggsäck som handbagage när de flyger. Vid incheckningen vägs handbagaget. Deras ryggsäckar väger tillsammans 13 kg. Skillnaden i vikt är 3 kg. Hur mycket väger deras ryggsäckar? Kan man använda två olika där. Alltså tillsammans säger det är 13 kilo och äh, skillnaden är tre kilo. Så använder man den här. Hack parentes heter det kanske. Äh, Så so, på engelska Brace Ja, Brace använder man det. Eh, ofta så nämner man det första som är första ekvationen och den andra som andra ekvationen. Det är jätteviktigt att ni kan det. Det finns olika sätt att lösa ekvationssystem. Eh, det kan vara grafisk lösning, uh, substitutionslösning som vi ska gå igenom lite senare och vi har också Och När kan man använda dessa? Vad är bäst? Kan man använda dessa? Så det beror på vilken, vilka modeller har man eh, och den där som är konstlösning nu då. Om jag tittar på den nu då. Eh, x och eh, x ska vara 8 och Y ska vara eh, 8. 5 ska det vara. 8 minus fem är Ja, precis. Eh, hur vet jag det? Jag har använt additionsmetoden direkt där. Men eh, det första jag skulle gå igenom är grafisk lösning. Så jag ska gå igenom grafisk lösning på den här. Och jag använder min miniräknare. Min, som ni ser nu där, det är min screen. Eh, skärm. Med min miniräknare använder Casio fx9750 G2. Så om ni har den så det, häng med. Eh, jag trycker menu så väljer jag graf genom att använda eh, musen. Så har jag där. Så har jag, om jag läser ut y där så har jag 13 minus x. Där, alltså i den här så minus x där minus x där. Så den här blir 9 är 0 så har jag 13 minus x. Och X hittar ni naturligtvis under alfa. Det är knappen alfa. Så det, det är vår, vårt x. Och då Samtidigt så har jag eh, den här om jag flyttar negativ i på andra sidan och 3 där på andra sidan så har jag x minus 3 eller med y. Så har jag x minus 3.

var de träffas. Där, eh, den där punkten heter ekohundsystemets lösning när de är lika. Att det passar x-värde och y-värde med bägge två. Alltså den här, i värde på den och x-värde på den är samma sak som x-värde på och y-värde på den. Och vänsterled och högerled är lika där vänsterled och högerled. Hur man hittar den? Om man tar g-sult, alltså f5 så får man intersection, heter den. Så har jag f5 igen. Så hittar jag att x är 8 i f5. Alltså tills x, om lin har 8 kilo så har Alice 5 kilo. Det är därför 8 minus 5 är också 3. Och det där är ekonsystemets lösning. Eh, en ekonsystem finns hela tiden bara en lösning. Eh, det kan vara två variabler som vi har nu för de som läser 2 a och 2 b. Det är två vari variabler. Men för de som lä läser 2 eh, c så ni kommer ni att eh, läsa även tre vari variabler. då. Det är lite svårare, det är 3, 3D på något sätt. De det på 3D. Eh, och vi tar en, en annan exemp exempel. då. Den, om jag glöser den igen, minus 2 x jag, jag flyttar... Jag flyttar... Jag flyttar Negativ 2x där. På andra sidan så blir det positivt så jag har 1 plus 2x. Och den andra så har jag 2 plus 0,5x. Jag hoppas att vi kan hitta. Där träffas de. Och g fm F5, Intersection F5 igen. Så ser vi att det är eh, Två tredjedelar där och två och en tredjedel där. Som ser här. Sju tredjedelar. Så det är jättelätt att uh, se. I mina andra så kommer jag att visa hur man använder även om ni har ingen uh, grafräknare. Uh, vad ska man göra den här då? Lydia avläser lösningen till systemet som ni ser där. Det är lite svårt kanske att se men det finns där är lösningen. Den där punkten. Grafiskt får då 0,8 och 1,7. Är lösningen exakt eller approximativ? Om ni sätter in x och y I, i första och i andra och får ni exakt 4 och 1 det betyder lösningen är exakt. Men om ni får ungefär fyra, ungefär ett, det betyder approximativ. Det finns såna frågor sen också i uppgifterna. Okej, okay, för de som har ingen miniräknare, så lyssna noga här nu. Jag skulle eh, berätta till er hur kan ni ändå... Ah, rita graflösning genom att uh, använda uh, rita graferna på ekonsystemet. Så om, jag, om uh, jag löser ut y där så har jag y är lika med plus 2 x som vi har gjort innan. Och den andra y är lika med 2 plus en halv x. 0,5 och också en halv. Så skriver jag det. Uh, sätter jag så. Och nu ska vi titta hur kan ni börja med. Där är ett. Så här börjar vi. Det här är M. Så hittar man Y-axeln. Hoppas det här fallet det klarar ni. Varje steg, om man tittar på den här, varje steg till höger så ökar jag två steg uppåt. En till. Ett steg till höger. Om de är minus ni måste bara ni ska gå uh, neråt istället Nej. Det var den. Ni ska visa. Nej. Det lite det. ska titta Om vi kan hitta. E, den andra då har vi Två, vi börjar med två. Och sen skulle öka ett steg. Men halva tiden, halva bara och sen öka igen halva. Så här är vi, den andra punkten. Och det fortsätter så. Om man sätter in den i en linje, eh, sätter ihop dem som en, en linje då. Så här, är det så här. Jag sätter in dem där. Och den andra skulle se ut så här. Och sen den som vi fick innan, det ska vara två tredjedelar, ja, det är ungefär där, det är samma. Och två och en tredjedel, det är samma. Det kan vara approximativ eller exakt. Det beror på hur noga ni är. Så ska ni göra. när ni så. Kan ni inte den som jag gjorde, ni måste göra med värdetabell. Alltså ni bestämmer vad det är x och sen läser ni i. Och då sen trycker ni och då får man, får man Gör, hur man löser grafisk lösning. Och den där punkten som de är som de träffas där är det. Eh, och jag ser nu att det är 0,67 historier och 2,33 eller två tredjedelar och sju tredjedelar. Eh, så visas i, om, i de uppgifterna så löser jag yanom eh dan har ja jabra ok po eh min min rek kasio fx nih.